Vill du bli bättre på att göra video för sociala medier? I så fall ska du söka vår nya distanskurs som heter just Video för sociala medier. I den får du lära dig hur du blir bättre på att filma, redigera, skriva manus och hur du sen ska publicera ditt innehåll. Sök kursen på mion.se.